hela dagarna. Ni kanske har en egen fru? Vadå? Jag skulle hemskt gärna vilja träffa henne. Jag bara för att visa hur otroligt enkel den här kastrullen är. Ja, den är till och med så enkel så grosshandlaren själv kan laga mat med den. Ja, jag vet nog vad frun är ute och far efter. Men tänk på det här. Vad händer om alla kärringar i hela landet plötsligt får en massa tid över? Ja, just det. Ja, då ska de ut och arbeta. Vad betyder det? Arbetslöshet. Just det. Arbetslöshet. Nej, Maja. Hur går det för det här, Erik? Drar du inte lite för stora växlar på den här kastrullen nu? Det är inte meningen att vi ska ändra på samhällsordningen. Jo, Patrik, det är precis det det är. Nej, ja, Maja, den nej. Där typen av bortskämda människor. De kommer alltid krypande efter när de ser att de kan tjäna pengar på något. Kom nu, Patrik. Jag tror att vi säkert kommer träffa grosshandlaren igen.